Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska jag faktiskt testa en sak, och den saken jag ska testa idag, det är en sak som ni garanterat har sett, och det är en sån här Estrid rakhyvel. Fun fact, jag har redan spelat in detta en gång med mitt minneskort. Fuckade allting som vanligt. Jag tror ingen har missat att den här rakhyveln finns, deras marknadsföring. Det är verkligen någonting de har satsat på, man ser den överallt, i alla fall jag. Det finns ingenstans där jag inte ser en Estrid rakhyvel. Alla influencers har såna, alla älskar denna. Det jag inte har sett, det är en recension från någon som faktiskt har köpt den själv. Så det är det jag tänker göra idag. Jag har betalat för allting själv med mina egna pengar. Har inte fått denna i något pressutskick. Det här är inget samarbete, utan det är köpt själv med mina egna pengar. Lite background på mig och rakning. Jag har extremt känslig hy. Om jag använder rakhyvel som har mindre än 4-5 blad, så får jag stora rivmärken på mina ben bland annat. Får stora skorpor, så hemskt ut. Min hy tål verkligen inte, ja men typ en engångsrakhyvel eller så här, utan jag måste ha minst 4 eller 5 blad. Det är därför jag har använt rakhyvlar för män till deras ansikte, på ben och så. Sen ett tag så använde jag även en sån här. Det här är Sebbes, det är också för män. Denna funkar bra på benen och armarna, så jag har använt den till det. Det den inte funkar till är i alla fall armhåla och fiffi. För det gör ont om man skulle använda den där. Jag tänkte att jag skulle jämföra priser först. Så en Estrid med ett rakhyvelskaft, 2 5-bladiga rakblad och en rakhyvelshållare kostar 95 kronor. Och jag kollar på Gillettes alternativ för kvinnor, deras olika Venus rakhyvlar. En Gillette Venus Swirl rakhyvel kostar 159 kronor. Om du vill köpa refill rakblad till denna, 3 stycken för 149 kronor. Sen har vi här några rakblad, detta är bara rakblad då. Gillette Venus Olay Comfort Glide Sugarberry rakblad, 3 stycken, 179 kronor. Alla dessa är då som jag tittat på som har 5 blad. Precis som Estrid rakhyvlen då. Sen så har vi Venus Embrace Sensitive. Den kostar 119. Och sen så har vi Venus Gillette Embrace Sensitive rakhyvelsrefill för kvinnor, 4-pack, 239. Vi har en Venus Comfort Glide Strawberry rakhyvel med 1 blad, 189 kronor. Och sen Venus Comfort Glide Strawberry rakblad, 3 stycken för 199. Så det är väldigt dyrt med rakhyvlar för kvinnor. Och Estrid är billigare än många andra ute på marknaden. När jag läser om Estrid så står det att den är vegansk, vilket många rakhyvlar faktiskt inte är. Så istället för animaliska produkter så är på remsorna så är det cheasmör, aloe vera och kakaosmör. Den ska ge en nära och len rakning. Så det man gör på deras hemsida är att du får välja färg på den. Jag vill egentligen inte ha den här färgen, men jag vill ha en vit, och leveranstiden på den var typ 4 veckor, och jag bara nej, den här var 2 istället. Och det är en sak som får mig att inte vilja köpa en produkt, det är när det tar lång tid att få den. Om jag vill köpa någonting så vill jag få den, alltså veckan jag har köpt den. Jag vill inte vänta i 4 veckor på att få en produkt. Så det är verkligen någonting som jag tycker att de borde försöka förbättra. Det är verkligen någonting som gör att jag själv inte vill köpa någonting. Sen då så kan man ju välja hur ofta man vill ha refill på sina rakblad, beroende på hur mycket du rakar dig. Och då har du liksom en prenumeration, så du får hem rakhyvlar i din brevlåda. Det står här, när jag har valt, du får 4 nya rakblad var 90:e dag, för jag valde 90:e dag. Och det kostar 119 kronor per leverans. Så det är mycket billigare än andra refills. Och som sagt, jag valde 90 dagar i min prenumeration eftersom jag inte rakar mig så ofta. Jag tänker att vi ska prova den här rakhyvlen. Vi ska prova på mina ben.
vi ska prova på mina armar. Och så tänkte jag att vi provar i mina armhålor. Och sen så har jag inte flera ställen på kroppen som jag kan visa på YouTube. Alla dessa ställena är väldigt håriga just nu, så att den får verkligen ett bra prov. Så vi kan se om den är bra eller inte. Jag tänker att vi börjar med mitt ben här. Som ni kan se, ganska hårigt ben. Så, jag har min rakhyvel här. Jag tänker att jag använder duschkräm och vatten när jag rakar benen. För det är det jag brukar använda när jag rakar benen annars. Så jag bara tar lite av mitt tvål som jag har. Tar lite vatten. Och smörjer in benen så här med. Så då kör vi. Jag sköljer såklart av den lite emellanåt. Och jag rakar alltid mot hårs, för annars så, alltså det händer ju fan ingenting annars. Så, här är efter. Det där är rivsår från något annat. Vet inte riktigt vad, men det har varit ett tag. Så det ser ju bra ut. Här är andra benet. Det är lite hårstår på här, men annars ser det bra ut. Benen blev helt klart godkänt. Det var varken lättare eller svårare att raka med denna rakhyvlen. Helt normalt. Nu tycker jag att vi ska raka en armhåla. Så här har vi en hårig armhåla. Och jag använder samma produkt här. Alltså, jag använder tvål och vatten. Så jag börjar med att haka lite neråt. Och jävlar! Det gick snabbt! Oj! Alltså det gick väldigt snabbt och smidigt i armhålan. Okej, jag tänker att vi ska testa på armarna också. Så. Den glider ju väldigt lätt. Håret försvinner ganska lätt också. Men det tycker jag det borde liksom göra, eftersom det är en... Alltså det är ändå en ny... Ett nytt rakblad på liksom. Ja, men något sådant, så är min arm rakad också. Och det gick ändå ganska snabbt. Smidigt. Så, nu kom jag precis ut ur duschen. Och jag har använt den. Jag har rakat resten av kroppen som jag inte har visat i den här videon. Jag råkade skära mig här. Det jag märkte när jag använde den i duschen, det är att själva handtaget som man håller i, eller själva skaftet, blir extremt halt när man har tvål och vatten. Jag hade önskat att det var någon form av textur på den. Någon gummi eller plast som satt på, så att man fick ett bättre grepp. För att jag tappade min typ 30 gånger. Men annars så känns det bra, och den känns bra att raka med. Än så länge så känner jag mig inte särskilt irriterad på huden någonstans. Den känns som en vanlig fembladad rakhyvel fungerar. Jag kommer fortsätta använda den, kommer fortsätta att få nya rakblad och sånt här. Helt okej produkt, eftersom den är billigare än andra rakhyvlar för kvinnor på marknaden, så skulle jag säga att prova den här om ni ska ha en ny rakhyvel. Den funkar jättebra och ni kommer spara en slant. Så just nu känns det bra. Om det kommer vara så här att jag typ får massa utslag eller något sånt här efter att jag har rakat mig med denna, så kommer jag skriva en uppdatering nere i beskrivningen. Men än så länge som det ser ut nu så är det inga problem och jag gillar produkten. Men det var faktiskt allt
för denna videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här recensionen. Ni kan gärna skriva om det finns några andra produkter som ni kanske vill se mig testa. Glöm inte att lämna en kommentar innan du lämnar videon. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video och lägger upp. Hejdå!